har du hört om A-traktorer i Sverige? Det är ju tydligen en grej där barn får köra traktorer. Men det är liksom inte riktiga traktorer, utan det är mer bilar som kallas traktorer för att de inte får köra fort. Ja. Traktorer är viktiga och det är viktigt med bönder. Jag kände en bonde, stor vacker man förresten. Jag gillar traktorer. Sverige är också ett fantastiskt land. De har fantastisk ost. Riktigt bra ost. Sån här rikod Västerbottenost. Alltså bäst ost i världen har Sverige. Okej, okay. Ja, men alltså de här traktorerna är liksom inte såna som bönder har. Utan det är mer som bilar som kör långsamt. Man känner igen dem på en orange triangel där bak. Orange triangle. Du tänker på såna här Doritos. Jag älskar Doritos. Vi brukade ha en sån här stor skål med Doritos där hemma. Alltid framme. Alltid full. Hade man slut på skålen var man tvungen att fylla på skålen efteråt. Det var liksom aldrig någon som inte var tvungen att fylla på den skålen där. Det var jag. En blå skål förresten. Det är komplementfärg till orange. Det är sånt som man måste veta om man ska vara president. Och jag vet allt. Jag vet nästan allt. Det kanske finns några grejer med att inte vet än. Jag vet definitivt det mesta. Förmodligen bättre än någon annan president har vetat om. Okej, ja, men i alla fall de här A-traktorerna kör liksom på vanliga vägar och de kör långsamt. Man hamnar ju ofta bakom dem i trafiken för de får bara köra 50 km i timmen. 50 km i timmen är 100 miles i timmen. Ja, det är snarare runt 30 miles i timmen om man skulle översätta. Ja, alltså okej, men det var det jag menade. Jag var väldigt nära. Ja, alltså det spelar ingen roll. Men så i alla fall, vanliga bilister är väldigt trötta på att ligga bakom A-traktorer på små vägar. De brukade hålla upp trafiken och spela hög musik, ofta något som kallas epadunk. Det var min farbror som kom på musik. Stärlig herre och väldigt smart, väldigt musikalisk. Han spelade på trumpet. Det är därför den kallade det trumpet efter min farbror John Music Trump. Okej, det var nyheter för mig. Jamie, kan vi kolla upp om det stämmer? Du verkar inte hitta något om det. Okej. Det låter som att musik är något som funnits väldigt länge i historien, ända sedan vi liksom var grottmänniskor. Fake nyheter, det var min farbror. De håller igen på att censurera och sånt när man är stor och duktig som jag. They hate to see a bad bitch winning. Ja, men tillbaka till ämnet om A-traktorer. Vi hittade en sjuk artikel där en kille som heter Eddie, han är 15 år. Och han har alltså en hel lastbil, liksom en riktig lastbil som han har lyckats få kategoriserad som en A-traktor. Så han kör liksom runt en hel jävla lastbil på små skogsvägar i 50 km i timmen. Kan du tänka dig att vara bakom honom? 100 miles i timmen i skogen med en lastbil, det låter helt overkligt.